Ja, jag säger jösses. Vad säger du, Ulf? Ja, man får liksom lite rysningar i kroppen, känns det som. Det, ja, liksom... Ja, helt sjukt bra är hästen nu. Alltså. Han är, känns som att man joggar de här tempen. Alltså. Det, man känner inte farten. Alltså. Det är helt fantastiskt. Du har ju känt hästen ett tag. Vad är det som har hänt sista tiden? Ja, de har ju lyckats otroligt bra i stallen naturligtvis. Och mentalt. Och han har ju blivit mycket, mycket finare i traven än han har varit förut. Och han har ju ibland kunnat vara lite sämre vissa dagar. Men nu har han så jämn och fin kurva. Och känns ju fantastiskt fin varenda start. Och ingen hetsighet idag eller? Ja, men klart, han vill ju kuta på lite och han får göra det lite grann också, men det var inget så där överdrivet. Nej, men ändå var det ju bra tempo. Länge sedan man såg dig njuta så mycket efter en seger. Ja, precis. Men det är ju det här, alltså en annan kör lopp varje dag va, och kör alla sorters hästar. Det är det här som är kryddan för tillvaron för mig. När man ena veckan kör Make to Mark och kör man den här nästa vecka, då är man ju lyckligt lottad. Grattis. Tack. Vinner också 2,23, platserna 1,36, 1,73, 1,49.